filma istället för att ta kort, ja. Okay. Det var ju i alla fall fint. Och här borta är de glada. Det kommer en man på en häst och så är det två kungar och massa glada människor. Och sen kommer det två gossebarn med ris. Och där är Elin.